Sen var det väl i någon sorts ordning här. Så var det ju så att min far, han hade ju haft en lans som första traktor. Mm-hmm. När han tog över gården då hemma i Kyle. Och då skulle jag ju fatta en lans. Och det var ju inte helt enkelt. Och egentligen så var det ju en 25a då, tänkande lans som han hade. Men så efter mycket många försök så blev det ju den 28-16 som jag fick tag i då. Om det var 96 eller någonting. Så den är jag ju. Och det är faktiskt andra ögon på. Mm. Sen har jag gått ny på den gården uppe i Ramdala. Utanför Karlskrona. Och den. Där är väl. Ja, den funkar och går. Jag har. Startmotorn är inte riktigt pigg på den, så den ska göras i ordning. Men annars så går traktorn. Ja, den satt ju i motorn klart när jag fick fatt i den. Och den hade ju stått ute några år som man kan säga. Men annars så fick jag loss den och så det, nej, den går rätt så vettigt. Gör den. Så att. Sen vad var det mer som kom till. Jo, så var det ju så att vad som också stod väldigt högt på önskelistan, det var ju en Hyundai AR. Ja. Det var så att när jag var liten så hade vi en Hyundai AR. Eller fastan hade den tillsammans med en kompis. Och det den användes till, det var ju att stå för tröskan. Så vi körde med stationär tröska ända fram till 68. Mm. Och då hade vi ju den som drog tröskan. Och det här ljudet, det glömmer man ju aldrig. När Hyundai kom hem då och den stod där på gården och drog tröskan, det var ju obetalbart. Och så var det någonting som hände med den AR som vi hade. Så att de tyckte det var inte lönt att reparera den. Så att farsan han köpte en Volvo T21 istället. Och med remskiva då så satte de den för tröskan istället. Och jag kommer ihåg jag grät, för jag tyckte det var alldeles förfärligt. Jag menar, där stod en sån fin traktor och drog med det här ljudet och så skulle där stå en Volvo då som inte alls hade samma ljud. Så. Och jag jagade ju en sån traktor och det var ju. Ja, jag hade väl nästan slatt ur hågen att jag skulle hitta en sån. Men sen då, min kompis som jag berättade om som fick min gamla T22 i 40%. Han ringde till mig då och sa att du ska inte köpa en AR. Så sa jag, sånt skojar man inte om, sa jag. Jo, jag menar allvar. Då hade han en anställd vars svärfar hade den här Hyundai-en. Och den hade stått på ett museum i 10 år då. Så denne traktorn är alltså renoverad 87. Mm-hmm. Och sen var det nya ägare till det här museet eller slottet. Jag kommer aldrig ihåg vad det slottet heter. Men jag kommer på det ska du säga. Mm. Så han kunde inte ha den kvar där och han bodde ju själv i villa. Så att han hade ingenstans att ha den. Och så den var till salu. Och vi kom faktiskt överens. Och det var här i Hörby. Så det var ju lätt att köra hem den på vägen. Mm. Så då var man ju jättelycklig. Så du har inte behövt göra så mycket med denna överhuvudtaget? Nej, det har ju varit lite magnetbekymmer och lite smått och gott. Något bränsleläckage. Och. Annars är det, nej, det är det lilla jag har gjort med den. Så detta är liksom renoveringen från 88 då? Ja, som, det är det. Mm. Det är det. Ja, och sen hade man ju den. Sen, vad kan det sen ha kommit i någon ordning? Det kan man ju behöva tänka. Ja, det måste ju ha varit den 35an. Det var ju så när Emil sonen, han var i 10-årsåldern. Så hade han blivit förtjust i en Ferguson 35.
Och ja, så fick vi ha fatt i en sån till henne ju klart. Ja. Så då köpte jag den. Den är med fin patina. Ja, den är något 5000 timmar ungefär. Så att den är ju, ja, den är ju gott skick. Den går fint faktiskt. Ja. Ja, den då när jag köpte den så var den ju så uppsliten i motorn så att var den 20 grader varmt så startade den inte. Så det blev ju en motorrenovering då. Och sen nu förra vintern så snyggade vi till den och gjorde lite service, jag och Robban. Och gjorde en isotrolbehandling och så där vidare. Jag kan ju ta väck den här tråkig dynan. Så vi snyggade till den lite där så att den är jag glad för. Den går, jag brukar ha den när jag räfsar gården, den går så lugnt och behagligt. Isotrolbehandling säger du? Hur? Ja, det är en genomskinlig rostskyddsfärg. Mm. Det är därför den har den här blanka. Ja. Mm. Och framförallt på röda traktorer så får man ju fram liksom glansen lite grann. Och sen skyddar det. Och efter några år så är det ju inte så blankt längre. Så att, då som, den Porschen är väl en 10 år sedan den blev behandlad. Och sen tycker jag att den... Det blir rätt så trevligt skick. Mm. Vissa tycker det blir för blankt och det är var och en får tycka som den gör. Men jag tycker det passar mig med ett sånt skick. Gör det. Ja, sen efter den traktorn så dottern är ju bara ett år yngre. Så att året efter då så sa jag till henne då att... Jag skulle köpa en Grålle till henne för de är ju lättare att köra och så va. Så sa hon, nej jag vill inte ha en Grålle, jag vill ha en Adel Chalmers G. Okay. Hon hade ju sett Per Larsson, hade ju en sån. Ja. Så sa jag till henne, det kan du bara precis glömma. Jag tror hon har kommit in med 10 stycken sådana till Sverige. Så skulle du hitta en av dem där eller vi, det slå det i hågen. Det kommer aldrig till hända. Nej. Så att så hon lugnade ju sig igen med det. Och ja, sen började det gå mot vinter och... Och på den tiden då så höll jag på lite grann med stationärmotorer också. Så att på den tiden när man skulle ha fatt i någon gammal traktor eller stationärmotor då annonserar man ju i ATL. Det var ju innan Blocket och detta här. Mm. Så jag satt in en annons på Köpes. Och så under veterantraktorer och så då stationärmotor Köpes för att se om man kunde hitta något fynd eller så. Mm. Och då var det ju en del människor som ringde om... Scania 60 och Deutz motorer och allt möjligt som hade haft i sågverk. Och. Mm. Så det var inte riktigt det jag var ute efter. Och det var där en fantastiskt trevlig farbror som ringde då och så sa nej. Så måste jag hade någon Scania eller vad det nu var. Men så började vi prata om traktorer. Och så hade han ett par bandtraktorer som han kanske skulle sälja. Han hade en Caterpillar och en Ali Chalmers. Caterpillar skulle han behålla, Ali Chalmersen skulle han ju då kunna tänka sig att sälja. Så jag är egentligen inte intresserad av bandtraktorer för att jag har aldrig varit intresserad av det. Och sen det förstör jag hur mycket som helst när man ska köra och det är bökigt. Men så pratade vi med Ali Chalmers rätt så länge. Och så vi gick igenom alla modeller och så som fanns. Ja, så nej, det är ju Ali Chalmers gain och sånt. Och som, den har de inte byggt bandtraktor på, så nej men det är en sån har jag som står. Så att den är i vägen, så vill du köpa den så är det helt okej. Ja, ja, ja. Kan du förstå? Det är ju för bra för att vara sant. Och den ser ju ganska bedrövlig ut. Men vi hämtade den Lucia-dån. Och tusen hon var ju då i 10-årsåldern. Eller något. Och hon var med och sjöng och gick Lucia-tåg och sånt. Så hon var ju och tränade. Så vi rullade in den i garaget. Var jag och Rolle som jag har snackat om innan med, som körde och hämtade den. Så vi rullade väl in den i garaget vid middagstid och klockan 4 på eftermiddagen körde jag upp den här i garaget. Och sen såg vi ju ingenting demma då utan det var ju perfekt då som julklapp. Mm. Så vi tog ju ett kupé på registreringsbeviset och skrev in hennes namn och sånt. Så fick hon det i ett kuvert. Och på julafton, men hon fattar ju ingenting, klart på det. Så att, men så fick vi upp och titta här. Ja, och sen så gick ju tiden och så var det ju tid att börja skolan igen. Och så frågade ju då fröken Emma då. Vad var nu den finaste julklappen du fick? Ja, den där traktorn, sa hon.
har du fått en leksakstraktor? Nej, jag har fått en riktig traktor. Så de hållit blev ovänner för att fröken tänkte att så dumma är det ju ingen människa som mig som ger en 10 000 traktor. Nej. Så att så hon fick ju ta med registreringsbeviset sen och visa fröken att som det var. Ja, och här står den. Här står den, ja. Jajamän. Och det är hennes fortfarande? Så absolut. Mm. Och hon var med och körde i Bofokloster. Det var ju lantlivsdagar här i, det var väl i maj tror jag. Mm. Så då var hon med och körde. Och sen var det ju Ali Chalmers tema nere i Harlösa nu. Just så det. Då hade vi den med. Mm. Men då var hon och hälsade på sina svärföräldrar i Norrköping. För det var ju lång helg så då kunde inte hon vara med och köra själv. Men för den som är intresserad så är där en jättefin bild när hon kör på Bosjökloster och slottet där på veteranmaskinklubbens hemsida tror jag det är. Mm. Ja, just den har vi haft med i Degberga och på alla möjliga och Johanna museet och ja, som sagt på alla möjliga ställen. Mm. Det är väl här finns ju några stycken i Sverige men det har ju kommit in en del alltså importerade i nutid så att säga, men officiellt så, eller när de var nya så ska det bara kommit in ett 10-tal har jag hört talas om. Någon säger 8 och någon säger 12 eller jag vet inte, men den är i alla fall nysåld till Weibulls. Hur var skicket då när du... Ja, det var ju, det har ju bytt motor i den så där sitter faktiskt inte rätt motor, så de hade ju satt på en motorhuvud då från en Nuffield och byggt ihop med sträckbentall och sånt, det såg ganska bedrövligt ut. Och sen var det ju 36 tums rådodlingshjul för de hade kört punktering. Så att den stod ju rent på nosen. Och det var ju också en rolig historia det för att när jag pratade om traktorn så berättade han att det var andra hjul på den. Och så frågade men finns originalhjulen kvar? Och tänkte det kanske man kan hitta. Nej, de är förkomna så det finns inte en chans. De har blivit kvar på verkstaden där de hade gjort det, byttat och det. Jaha, och sen när jag var och hämtade den då så frågade jag ju en annan människa som hjälpte till att lasta traktorn om de här hjulen. Nej, de finns inte kvar. Ja, nej det var inte att göra med det. Och det är ju 30 tums fälgar och däck då. Och på den tiden var det ju inte, det är ju ändå en 25 år sedan som jag köpte den ju, eller vi. Så att då var det ju inte bara till att handla ifrån USA och gå in på internet och så där vidare. Så var jag ju lite villrådig vad jag skulle göra för någonting med julen då. Men i alla fall så var det så att jag hittade en annons i Classic Motor på 7x30 däck. Och det ska vara 6x30. Och jag ringde ju dit och då var de sålda. Ja, det var ju trist. Och sen var det ju lite grann efter så var det ju utställning i Degeberga. Och då kommer det en liten Hanomag-traktor med sådana däck då, nya. Tänkte, nu ska vi se var han har fått fatt i de däcken någonstans, den här farbrorn då. Jo, de hade ju köpt med någon sin Classic Motor. Så det var ju dem. Ja. Så sa han, de gamla däcken, är de kass? Nja, de är ju torrsprockna, sa han. Men de är ju hela ordentliga. Men eftersom jag nu hittade och skulle renovera traktorn så var det ju kul med nya däck, tyckte han. Så köpte jag däcken här för några hundralappar och sen var det ju fälgar då. Och då var jag hos en kompis som hade verkstad och då hade han skrotat en klaustruska. Och då var det ju så breda fälgar på den och jag köpte dem för någon hundralapp. Och sen så letade jag upp en i firma i Eslöv som kunde sätta upp 30 tum i svarven. Så de tog fälgen då och satte upp och sen så stack de av den biten i mitten. Och sen så la jag ihop dem och så svetsade jag den på insidan. Och svetsade på öron och så. Och sen hade jag ju däck och sen så var ju traktorn. Sen var ju den original. Mm. Ja, visst. Och sen så var det ju första gången vi ställde ut. Det var på Bosjökloster. Det måste ju ha varit... ja, det har varit 99 eller 00. Nej, nu ska vi tänka här. Det måste ha varit 02. Och jag vet att jag renoverade den då, 02. Och då var där en kille som heter, tyvärr är inte med i livet till nu, en vän.
och var med i styrelsen, ni vet, Ramaskinklubben här för Söderslätt som heter Holger Andersson. Så vi gick där och pratade, så gick han och tittade på traktorn, så sa han, var har du fått fatt i den någonstans? Ja, så den har gått upp på Fredriksbergs gård i Malmö. Ja, jag tyckte väl det. Den har jag kört många timmar med den traktorn, kan du tro. Ja, så pratade vi lite om det och så berättade jag historien om fälgarna och det, att de var ju förkomna och sånt, att det var ju trist. Tar han upp mobiltelefonen, ringer till Smeen på gården där. Ja, de ligger uppe på gamla Särmagasinet om julen. Så, och var det en instruktionsbok och någon annan grejer till den också, så fanns de i alla fall. Ja, ja. Så nu har jag originalfälgen och det ena däcket var ju Casio, som jag sa. Men jag har inte tagit mig för att skaffa ett nya däck och satt på originalfälgen. Men de finns i alla fall nu. Men lägga ner så mycket jobb på fälgar och sen fanns de i verkligheten i alla fall, det var ju lite snopet. Ja, just det. Ja, sen fick jag ju då tillverka en annan huvud och så till dem som var så lik originalet som möjligt. Så. Ja, jag har fått, som sagt, på den tiden var det ju inte bara till att hitta på internet som det är nu. Nej. Det var lite mer jakt på ett annat sätt. Ja.